prinsessa Madeleine och hans majestät konungen. Vi kommer också se 6 stycken näbbar, säger man så, kliver mm. Som är delvis ifrån familjen Sommarlätt. Chloé och Anne. Lilla fröken Lili von Horn. Och dessutom grevinnan Chiara Abensberg und Traun, som är vem? Det är ett syskonbarn till brudgummen. Det är även Jasper Diabo och Louise Cayetan Abensberg und Traun. Men ni kommer också uppleva 60 elever från Adolf Fredriks musikklasser som i blomstergirlanger för in bruden. Prinsessan Estelle har fått en egen liten stol och bläddrar nyfiket i programhäftet. Kronprinsessan kommer att medverka vid den här ceremonin och läsa Franciscus fredsbön. Två mycket välkända svenska artister kommer också att medverka.
kommer att sjunga en psalm ur den engelska kyrkans psalmbok av Charles Wesley, en psalm som även sjungs av katoliker, lutheraner och som sagt anglikaner. Love Divine.